Alltså, och vad jag sitter här och försöker att krångla med Zoom. Jag krånglar med live på YouTube. Jag håller på massor. Och jag skulle ju då vilja ge er en liten förhandsvisning på det här häftet om örter för hästar. Egentligen är det ett kapitel i boken som jag håller på att göra om örter för hästar. Men jag blir liksom aldrig riktigt så här färdig, så att jag tänker att jag gav er möjlighet att köpa det redan nu, för då får jag en spark i baken så att säga och måste göra färdigt. Och det har ju ni gjort. Ni har ju varit supergulliga och supportat mig genom att köpa detta häfte. 100 kronor kostar det, och det är ju då egentligen ett kapitel i boken som sagt. Och nu vill jag ge er en liten så här förhandsvisning, en liten sneak peek i den här boken. Och då har jag försökt med Zoom och det gick jättebra. Och då kunde jag presentera, så jag hade ett möte liksom för mig själv och kunde presentera den här PowerPointen som jag har gjort det här i. Och hur bra som helst, jag sparar video och berättar om det. Och sen skulle jag dela den här, men det gick ju inte. Hur jag än försökte så funkar det inte. Och då försökte jag livestreama på YouTube och göra det där istället, men nej, det funkar inte. Så nu filmar jag in en liten så här förhandsvisning istället och delar det som en film på, till er. För jag har inte energi till att hålla på med sånt här tekniska skit. Jag fattar inte vad det är för fel med att vara ute i naturen och plocka blommor istället för att sitta framför en dator. Men nu ska ni få se på det här häftet om örter för hästar. Nu ska vi dela och så ska vi vända på den här. Jag hoppas inte det blir något knasigt nu när jag vänder på kameran. Så här ser det ut. Ett litet häfte om örter för hästar. Så tjusig bild. Och så kommer det då en liten så här lite prat. Och då handlar det bland annat om hagar. Våra hagar är ju, vi är ju alltid väl lite oroliga, vi hästägare är ju alltid lite oroliga för att hästarna ska få i sig giftiga örter. Och hästar äter alltså inte giftiga örter. De väljer bort dem. Hästar vet vad som är giftigt och inte. Men när vi har våra hästar i fångenskap, som vi alla har, så har vi oftast, hur stora hagar vi än har, så har vi oftast för små hagar. Och då kan det bli så, om det är väldigt uppbetat och att det bara finns johannesört kvar i hagen till exempel. Ja, då kan det faktiskt bli så att den slinker ner i magen i brist på annat. Och det är ju väldigt, väldigt tokigt såklart. Så jag ska börja med här att visa lite giftiga örter som vi har i våra hagar. Men har hästarna tillgång till mat och gräs och alltihopa, ja, då behöver vi inte oroa oss så mycket. Om det är så att din häst har problem med magen till exempel, så är det superbra att ta ut hästen på lång lina, allra helst lös, men på lång lina och gå ut i naturen och välja sina örter själv. Gå ut på en blomsteräng eller dikeskanter eller vad det nu kan vara, och låt hästen välja själv. Låt hästen äta det hästen vill ha. Då brukar den oftast lösa det. Jag har ett sånt klockrent exempel på mig själv när jag skulle ut och rida. Och när jag skulle ligga på sadeln så rumlade och brumlade i magen. Och magen var hård, alltså när man uppsvälld så. Och jag la inte på någon sadel, utan jag tog med mig hästen och tog en promenad istället. Och han går direkt och väldigt kraftfullt rakt på Gråbo. Och så åt han Gråbo. Och sen körde det igång. Det dröjde inte många sekunder för den där körde igång i magen. Och han fick ur sig det här som han behövde få ur sig. Och det var ett sånt otroligt klockrent exempel på hur bra våra hästar vet vad de verkligen behöver. Så har du ett problem på din häst som du inte vet vad det är kanske, så erbjud gärna flera olika örter. Lägg en näve av olika örter i handen eller på en bänk eller hur som helst.
Och låt hästen välja själv. För då väljer hästen de örterna som den behöver. Det är jättefascinerande. Här har vi några örter som inte är så bra för hästar då. Och det är alsikeklöver bland annat, idegran, johannesört. Men johannesört är jättebra att göra en olja utav. Och ha utvärtes på hästen, till exempel på umma muskler. Så har vi korsört och lupin. Lupiner är ju så vackra. Och så har vi smörblomma, sprängört. Och tysklund, stånds, ek. Ja, det var några utav de giftiga som inte är så bra att hästen äter. Men som sagt, som hästen oftast då inte gör. Och här har vi en fantastisk urt. Arnika, slottegubbe, hästfippla. Många namn, kärt barn och många namn. Den här vet de flesta hästägare till faktiskt. För det finns många salver och så med arnika i som är bra för våra hästar. Och här står det hur man, här är också en liten beskrivning hur man gör en olja på arnikan. Så det kan man göra själv. Och här var med blåbär. Och då är det viktigt att tänka på om hästen har diarré så ska det vara torkade blåbär. Är hästen förstoppad så ska det vara färska eller frysta blåbär. Och sånt är ju viktigt också att tänka på för att få bra resultat. Och brännässla, den är ju helt fantastisk till hästar. Och citronmeliss, man har brunstproblem till exempel. Och groblad. Groblad är en favoritört. Och här har vi gråbon som jag berättade om. För hästens matsmältning. Och den är jättebra om man ska byta foder. Alltså om man ska gå från vinterns hö till sommarns gräs eller vice versa. Då är det jättebra att ge lite gråbo samtidigt. För då går foderövergången lite lättare för hästen. Och guldris. Urinvägsproblem. Och så har vi hagtorn. Som är toppen för hjärtat. Både på människor och hästar. Och även strålbensproblem ska jag ha skrivit där. Och strålbenshälta. Den är alltså kärlvidgande hagtorn. Vilket förbättrar blodförsörjningen till just de drabbade områdena. Så där kan man ge torkade eller färska hagtornsblommor eller bär. Ja, och så denna underbara kamomill som är så bra vid magkatarr och magsår. Och även vid brunst. Och, ja, man kan ha den till massor. Man kan ha urter där till många olika saker, samma urt så att säga. Så den har flera olika funktioner. Och det här vet din häst om. Hästarna är mina absolut bästa klienter. För de vet verkligen själva oftast vad de behöver. Det är bara att erbjuda det som man tror att han behöver. Och då tar han emot det gladeligen eller mindre gladeligen. Det beror helt på då vad han har för behov eller hon. Så det här var en liten sneak peek på hur örthäftet ser ut. Det är väldigt enkelt. Det är ganska lite text, men det är den viktigaste texten så att man som hästägare kan börja och sin liksom resa att hjälpa sin häst med hjälp av örter. Så den är superbra för dig som vill ge örter som tillskott för att främja hälsan hos din häst. Och jag kan lova dig att du kommer att bli, om du inte är van vid att handskas med örter och hästar, så kan jag lova dig att du kommer att bli förvånad över resultatet. Resultatet är superbra, verkligen. Det gäller ju att hitta rätt ört, men det är ju ganska enkelt då eftersom hästen själv vet vilken ört den behöver. Ja, det var en liten sneak peek. Och ni får jättegärna som sagt köpa häftet redan nu, men det kommer då på eran mail om 2 veckor cirka.
Och det ni gör är att swisha till telefonnumret som står. Och så måste ni märka er swish med er mailadress. Det är jätteviktigt. För den kommer ju då till er mail. Så ni själva kan spara den i datorn eller skriva ut. Okej, ha det bra så då. Hej då.